Det svenska musikundret har ju varit väldigt fokuserat runt musiken, men nu har det ju faktiskt dykt upp ett företag som Spotify också som väl får anses vara en del av det svenska musikundret. Vad säger du om den tekniska utvecklingen? Jätteintressant, och det är rätt roligt just att det är ett svenskt företag. Man tänker på att vi var första att drabbas av den här piratgrejen då, som kom via Pirate Bay och alltihop där. Mycket bredband, snabba bredband hade vi, enkelt liksom att börja på och ta våra filer då, eller vår musik. Och då föds ju också någon slags motrörelse. Va? Så att det är ganska lustigt att det är just svenskarna som kommer på att göra något. Nej, men vänta nu. Det finns ett stort behov av att konsumera musik. Skivbolagen måste, och alla artister och allting, måste vara intresserade av att få in någonting istället för ingenting. Alltså hittar vi på någonting och så börjar man så här. Det tycker jag är otroligt kreativt och kul. Skulle du vilja gå så långt som att säga att vi kanske har Pirate Bay att tacka lite grann för den utvecklingen vi har sett nu? Jag vågar nästan inte, men det ligger någonting i det faktiskt. Faktiskt så gör det det. Varje gång det kommer någonting nytt på marknaden så blir ju liksom alla rädda. Jag kommer ihåg när bandspelaren kommer. Jaha, nu har slutet för musiken och nu kan man kopiera och så vidare och så vidare. Vi har ju drabbats hårt under ett antal år, men det här kan faktiskt vändas till någonting positivt. Så att, jag vågar inte tacka Pirate Bay, men jag skänker en liten tanke.